58 kanske. Och det finns på flera ställen ombord. Och alltså det är suveränt god, den är underbar. Jag ska precis smaka en cappuccino. Var någonstans ska man avnjuta en pizzabit om inte på ett italienskt rederi? Här på Ocean Point Restaurant och Buffé, där kan man se när de bakar pizzan. Och de har den här väldigt speciella charcoal-pizzan också med svart deg. Den är jättegod, så det är ett tips, missa inte den. På buffén dignar det efterrätter varje dag, och tycker man inte om choklad så finns det något med bär eller något med frukt eller något med maräng eller något tårta eller frukt. Ren frukt, så att det brukar finnas någonting som passar alla smaker. Det svåra är att låta bli. Man har ju en nyfikenhet att stilla.
Från.